Nu är turran fisk, då kan jag ändå skrädd. Nej! Okej. Då är vi gå bruka då. Till Tveit. Skræðu chips. Okej. Du skulle se att jag kan klippa det så. Stitch. Okej. Nu har vi skåret, så nu ska vi bara dyppa fisken i vattnet och lägga den på platen. Så har vi blått efter skräðuna. Och nu har jag klickat där vid fiskreget och salt. Nu kommer vi till ovnen. Vad blir bäst? Oj, wow, vad är det lite skål? Ja. Så här, nu är skrävchipset gjort nio. Ska vi pröva? Ja. Det var mega bra. Mega gott. Från burterkasse till läckra mat. Välkommen.